står det i Bangkoks gator. Det här är ju Queen of Fruits, som är supergod. Det smakar lite, jag vet inte vad det är, det är en blandning av flera olika. Den rambutanen är ju också jättegod, och dragon fruit. Det är lite kanske kokosnöt kanske. Det är lite orkidéer. För pickstockning? Ja! Här får man inse att det är inte riktigt som i Sverige där man bara går rakt ut och så stannar bilarna. Här är bilarna som har företräde, inte människorna. Det var det som gick med rakt ut. Små teak-segelbåtar kan man köpa här. Ja. Ja, nu kan Milan ha varit på brukhuset och rensa. Ja, precis. Jag gör det en gång i halvåret. Men nu kommer det lite fler här. Vi åker en sån här chattenbuss här. Ja, från sjukhuset. Det är gratis chatten till Skytrain. Mm, det är bra det. Vi säger det Thai. We have to practice. Okej. Sign up ไป เลย Sign up ไป เลย Sign up ไป เลย Let's do it. Yes. Let's do it. Funny, huh? Alltså vi är ute och käkar med Permes. Och när de gör en beställning då ser det ut så här. Ja, lite. Vi skulle tänkte bara ta en sushi. Ja, en tänkte vi. Det här var en. Sett rulltrappor när han är uppvuxen i Thailand, så när man åkte till Bangkok så fick man åka rulltrappa hela tiden, upp och ner, Vill du åka med något till? Nej, det är bra.